Vänta, jag filmar. Nu går vi och kör på ett annat ställe. Och förlåt för dåliga avslutningar, men de får sån panik. Ja, det, man får ont i händerna. Det, det är som Ninja Warrior. Tja! Jag fick lite smått panik där. Han håller på fan. Alltså, han ni kunde hörde, ha ni hörde. Han kunde ha dött. Han kunde i alla fall fått en hjärnskakning. Dött. Och mina skor är inte så bra fäste, så vi köper ett annat ställe tycker jag. Jag ser det bara ställen. Vi klättrar på trät där bort för det är ofarligt. Hörni. Skit. Vänta, det där. Vänta, jag kan se vad det är. Skit. Vänta, det är inte bort. Det kan vara grävling också, för de skiter också. Det är randrita, ser man. Tips. Klättra inte härifrån när jag är här. Nej, och spana in Antons kanal. Spana in min kanal. Låt Anton. Det är min kanal. Anton Skog heter jag. Jag mest är här kan vi köra ner en buss. Jag läckte bra buss. Jag fick en pinne på läppen. Titta vad det är där, Antons. Det är som där. Den. Ja, det är inte. Ta någon emot kameran. I found the man. Ta någon emot kameran. Ursäkta om det inte händer i bilden nu, men... Ja. Eller kanske inte blir det. Ja, ah, nu ser ni nog mig och så ska... Där är kameramannen. Ja, buss. Kameran. Ja, mitt. Ja, vi ska filma ner. Som är det här. Vi ska... Det är inte hur långt ner det är. Vi ska ner här. Du fattar inte hur långt ner det är. Det är typ 20 meter eller något. Och så ska vi klättra på det där trädet, har vi tänkt. Ja. Ah. Fan, dum jubba, eller? Jag har tänkt det, men... Kanske inte Anton. Anton vet jag inte. Men vi får se hur det blir. Nu är kameramannen tillbaka igen. Hoppas vi gör inte det. Här. Ja, men jag menar... Det är riktigt. Jag menar på stopp. Jaha, nu är han där. Det är inte ruttet på mig. Här finns det då. Fan, ska du verkligen ta det? Jag vet inte, jag kan bara... Och ni får gärna skriva i kommentarer om ni vill att vi ska... Ja. Så ni får gärna skriva i kommentarer om ni vill ha fler såna här videos där man kämpar igenom skogar. Och så filmar du det trädet så ser du att hackspetten har gjort sitt bord. Vart är det? Det här! Den, du vet, spricka så börjar det bort i. Det här! Där. Det är 2 meter ja. Kanske. Ner. Och jag, när jag var mindre, det vet Anton också, när vi var små. Vi gjorde halt, vi hoppade 3 meter ner med fotbollsskor. Vi tyckte det var så kul så vi fortsatte. Sen när vi började ha gjort eget parkour typ. På våran stil. Du måste upp igen. För fan vad jag tänkte. Jag kan gå så här. Anton, vi ska lämna mjöl. Vad är på händerna? Ja, kommer man kommer du gå upp igen och gå över? Ja, jag behöver lite hjälp här. Wow! Jag kunde ha stryka fickan där.
Här är vi tillbaka. Och så ligga. Ja, jag vet. Jag fick också. Jag med. Och nu ska vi... Och så... Vi ska... Vi orkar inte filma så länge. Så vi pausar där och så lägger vi upp precis där vi är igen. Mm. Så vi hörs. Tack. Så får du en jävligt klok dag. Och glöm inte att... Premiär min kanal och han... Hans. Med Lollan. Loll Anton. Nej, sök på Antons sko så kommer det fram. Okej. Okay. Och så hörs vi imorgon. Hej då! Hej då!